Här är tredje partiet med icke-svenska skivor och här är lite blandat, lite finsk J-rock, lite Billy Bragg från England. Här är det trogg svenska skiva som de spelade in när de var i Sverige tror jag. Belts and Braces, när jag tänkte att jag började samla på halv typ av prog, men det blev typ bara den. Det här ser ju jätteroligt ut. Livet i bordell, Vacations, Brian Eyes trodde jag helt var svenskt, men det där är bara en Swedish remix. Och sen lite udda samlingar med Beat och liknande. Herp slog ju på ett svenskt bolag, men de var verkligen inte från Sverige. Och lite andra skivor som jag köpte, jag trodde var svenska men inte var det. Jag säljer dem i ett parti för den som är intresserad. Och What's Next, Stadium Dogs heter ju dem. Och det var ju faktiskt, jag tror Magnus Ugglas kompan på en av hans skivor, så var Stadium Dogs med. Men det var inte så många som var intresserade av att köpa den här. Inte i Sverige i alla fall.